Ulrich Emil Fonda, Skålbergens André Drummond, Malmös Austin Hamilton. Nu vi ska oss upp om de här medaljerna. Ha Hässelbys tid i åminne. Separata banor. Tre kurvor. Malmö växlar vidare till 90, Knut Arnander. Och så Skålberg, Maximus Grace där på insidan. Malmö under i spårvägen. Dags för tredje sträckan. Nick växlar till Emanuel Amo. Under i Victor Finga. Jagar Mattias Sundervård där bakom. Lockar meter efter meter. I upploppet för näst sista gången. Olämna pinne vidare till Malmös Anton Levin. Olovis Emil Lyrberg. Och så har vi Emilia Oliveira.